När det är dags att lägga till försättsblad och abstract så är det säkrast att göra det som nya avsnitt och vara noga med att se till så att det inte finns länkning mellan dem och det övriga arbetet. För om du till exempel behöver lägga in en logga i sidhuvudet så skulle loggan annars komma på varenda sida i arbetet om avsnitten var länkade. Jag börjar alltid med att se till att visa dolda tecken, min favoritknapp. Så där, för då kommer jag bättre att se vad jag gör. Och sen ser jag till att jag står allra högst upp på sidan, det som nu är första sidan. Och så väljer jag layout, brytningar och det som heter avsnittsbrytning till nästa sida. Och vips så fick jag en ny tom sida. Och hade det nu varit så att jag behövde en tom sida för abstract så hade det bara varit att göra samma sak en gång till. Alltså se till att jag står överst och så välja brytningar och infoga avsnitt till nästa sida. Nu är det då viktigt att se till att länkningen bryts och det tycker jag är lättast att se om jag zoomar ut rejält så att jag ser flera sidor. Så jag tar visa och så väljer jag flera sidor. Och länkningen den ligger ju i sidhuvud och sidfot så nu kan jag antingen dubbelklicka högst upp eller längst ner på sidan eller så går jag till infoga och så väljer jag sidfot och redigera sidfot. Den här länkningen går liksom baklänges om du förstår vad jag menar. Så att det här avsnittet det hämtar från det avsnittet. Och avsnitt 3 det hämtar från avsnitt 2. Och det enda jag behöver göra för att bryta det är att jag ser till att jag står i avsnitt 2. Och så klickar jag bort den här länken till föregående. Sådär. Då försvann den texten om att den skulle hämta samma som föregående. Och att den hämtar därifrån, det spelar ju mindre roll för här ska jag inte göra något. Men däremot måste jag göra samma sak i sidhuvudet så jag klickar även här uppe och så tar jag bort länkningen till föregående. Nu är den här sidan ett eget avsnitt och det finns ingen länkning mellan dessa två. Och då hade jag ju egentligen tyckt att det vore roligt att designa ett eget försättsblad. Men för examensarbeten på Högskolan Kristianstad finns det ett beslut om hur de ska se ut. Och några olika mallar finns att hämta på www.hkr.se/uppsatsmall. Eftersom jag redan är färdig med formateringen av rubriker och text så väljer jag den mall som heter Omslag uppsatser. Det finns också mallar som har innehållsförteckning och rubriker och de kan vara bra att ha om du ska skriva i mallen redan från början. Men jag laddar alltså hem den här som heter Omslag uppsatser. Och när jag har laddat hem den till min dator så öppnar jag den. Och nu är det viktigt att markera allt och det är enklast att göra genom att hålla nere den tangenten som heter Control och sen så trycka på tangenten för A. Då blir allt markerat. Och sen så kan jag ta och kopiera det. Och så växlar jag över till mitt arbete. Nu behöver jag gå ur sidhuvud sidfot så jag klickar här uppe på stäng sidhuvud sidfot. Och så ser jag till att jag är allra högst upp på den allra första tomma sidan. Och sen tar jag och klistrar in. Och bam! Så har jag fått in den här. Det blev faktiskt lite för mycket tomma sidor tycker jag och det beror på att den här mallen också innehåller en del avsnittsbrytningar till nästa sida. Så jag tar och raderar den brytningen som är här. Då klickar jag framför den och så trycker jag på delete på tangentbordet. Och sen behöver jag plocka bort en till tydligen. Så jag trycker delete en gång till. Och så tar jag och stänger av visningen av dolda tecken och beundrar det jag har gjort som nu ser något så ofantligt snyggt ut. I och med att jag la in 3 nya sidor här i början så stämmer inte min innehållsförteckning längre för att nu har detta blivit sidan 6 istället där texten börjar. Så jag klickar på innehållsförteckningen och sen så klickar jag på uppdatera tabell och väljer att jag vill uppdatera sidnumren. Sådär, nu stämmer allting. Och det enda jag har kvar att göra nu det är att skriva de texter som ska finnas på försättsbladet och i abstractet.